Hej! Idag tänkte jag svara på frågor! Det känns som att det var så sjukt länge sedan jag bara satte mig ner och svarade på massa frågor. Så att, känner ni ens mig längre? I don't know, därför har jag valt lite frågor som jag hittat på Instagram och som jag tänkte svara på idag. Jag har mina cozy byxor på. Och nu kör vi. Wow! Vem är den jobbigaste av dina systrar? Varför? I love you so much! Älskar dig också! Och det där gällande systergrejen, ni ska få se. Varför är du så snygg? Jag tror jag föddes så. Och sen har det bara liksom alltid varit att jag har varit snygg. Och så, ja, det måste vara så. Ja. Har du haft något seriöst förhållande? Nej. Redovisat inför klassen? Nej. Pruttat inför klassen? Nej. Eller vill i alla fall minnas att det är ett nej. Jag ska svara på den frågan. Från skala A till Ä, vad är din favoritslags toa? Ja hörni, alltså det är så här. Jag har ju två toaletter. Jag har den här. Den ser ut så här. Och så har den så här. Ja men den har stenar här. Min kompis sa en gång att det här är en tumbler-toa. På nedre våningen så har jag exakt samma toalett. Så det här är väl tumbler-toa 2 helt enkelt. Och jag tror att jag gillar den här mest. Har du någon gång bajsat grönt på? Oj, nej. Nej, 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 nej. Hur många köttbullar brukar du ta när du äter det? Det beror på. Är de små så äter jag fler. Då kan det vara runt 20. Och är de lite större så kan det vara kanske 8. Skulle någon, oavsett vem jag är, någonsin bry sig om hur många köttbullar någon annan orkar äta? Vill du någonsin bli vegan/vegetarian? Ja, det vill jag. Men det känns svårt och så här, ibland så får jag bara impulser att jag ska bli vegetarian, men det håller i typ 3 dagar. Så jag skulle vilja verkligen så här på riktigt köra, men jag behöver någon som inspirerar mig, någon som motiverar mig och inte skola som gör så hemsk vegetarisk mat. Då kör jag. Är du helt annorlunda bakom kameran? Nej, det är jag inte. Jag är bara kanske lite extra jag när jag är framför, typ jag, fast om jag druckit 3 Red Bull. Det är jag framför kameran. Har du någon gång varit kär i din lärare? Nej, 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 alltså alla mina lärare har varit typ så här 40-50 år gamla, så nej. Det skulle bara vara obehagligt. Har du bajsat på dig någon gång? Alltså inte när du hade blöja. De senaste åren så skulle jag nog säga no, I don't think so på den frågan. Men på tal om bajs, jag har en rolig history. Jag har en rolig historia som har med det att göra. När jag var kanske 3-4 år så badade jag i mitt badkar med min syster Ale. Och helt plötsligt så flyter det upp en grej på ytan. Och jag bara, är det här en leksak typ som jag brukar leka med som Ale bara höll i? Så kollade jag lite närmare. Och det var Ales bajskorv. Det är inte snällt. Hon hade bajsat i badkaret. Och jag själv kommer inte ihåg det här, men mamma berättade för mig efteråt. Hon sa att jag började typ skrika. Och jag bara, det är bajskorv i badkaret. Anna bajsade i badkaret. Mamma kom hit, ta bort den här bajskorven. Varför gick inte jag bara ut? Jättestora händer eller pyttesmå fötter? Hörrni, jag har pyttesmå fötter. Jag skulle... Varför låter jag som en höna som får ett anfall varje gång jag säger fel? Jag har pyttesmå fötter, jag har storlek 45. Nej, 45 är inte en liten skolstorlek. Jag har storlek 35 i skor, så att små fötter på den. När du var liten, vad ville du bli när du blir stor? Jag ville bli, hands down, hunduppfödare. Jag tyckte det verkade jättekul. Men jag visste inte ens vad det yrket innebar. Och jag gör fortfarande inte det. Kan du gå ner i spagat? Jag kommer bryta alla ben i min kropp, hörni. Nu kör vi. Det är sorgligt att jag har kunnat det här en gång i tiden. Åh, vad sorgligt. Nej, det var så långt. Det gick jättekul, tack hej. Brukar du färga håret? Jag har aldrig färgat håret, men jag har slingat det ljusare. Men jag är jättesugen på att färga det i någon så här mer crazy color. Kommentera i kommentarerna vilken färg jag ska färga till. Och den kommentaren som får mest likes. Ja, ja. Ja. Jag gör det. Alltså vad trevliga nu, vilken färg tror ni passar mig? Den kör jag. Ja. Vad har jag gjort? Om du skulle vara ett djur, vilket skulle det vara? Gud, ska man testa lite djur och se vilket man passar bra som? Ja, vi gör det. Alltså jag biter inte på saker. Jag är ingen hund i alla fall.
hade inte jag någon som kliar mig så jag får klia mig själv. Men jag gillar inte att klia mig på magen. Så jag tror inte jag är en koala heller. Alltså jag klagar inte så här mycket. Så att jag är ingen katt heller. Jag är en sengångare. Har du något partytrick? Jag gillar inte att erkänna det här egentligen, men jag kan ju sjunga. Är det värt att tänka som du gör? Årets skämt. När ljög du senast? Nyss. Vad stör du dig mest på? Folk som inte kan stå för sina åsikter. Det är självklart att om du har en debatt med någon och så säger personen saker som du kanske aldrig tänkt på, då kan du ju såklart ändra åsikt. Men är det enkla saker som typ... Ursäkta mig. Ja, vad är det? Jo, det är bara så. Jag har luktat jättemycket på den här parfymen på senaste och jag använder den hela tiden. Och jag älskar den. Okej. Okay. Så mycket och jag vill bara rekommendera den för någon. Så skulle du bara vilja lukta på den också? Tack. Åh, nej gud, nej. Den luktar inte gott. Ta tillbaka den. Jaha, du tycker inte alls den luktar gott. Ja, vet du vad? Jag tycker typ inte heller om den nu. Då kan du väl hålla dig till din åsikt bara. Och med den frågan så avslutar vi den här videon. Jag hoppas ni tyckte om videon. I så fall får ni trycka på gilla-knappen så vet jag. Och så ses vi nästa med en helt ny video. Hejdå!